Vi har ju Camphor Drops här idag som står för musiken som gjort stor succé i Sverige med sina dansbandscovers av framförallt Kikki Danielsson låtar. Den första stora tv-intervjun gör Camphor Drops här i Nyhetsmorgon idag. Och det är ju med den här låten, Jag trodde änglarna fanns, som hon är populär. Varmt välkommen, Camphor Drops. Trodde du det här, 35 miljoner streams med en gammal Kikki-dänga? Ja, det är ju helt absurd. Väldigt konstigt egentligen, men, ja. Men härligt. Men vad har du för förhållande till den här låten? Alltså, det är ju, ja, i Norge så har det varit en stor låt väldigt länge, så det är liksom barndomen. Då. Så det är en låt man har hört, alla har hört, tror jag, om man vill eller inte. Så det är ju mycket campingminner då. Det är det jag liksom förbinder med låta. Men hur stor är Kikki Danielsson i Norge? Berätta. Ikke, jag tror inte Kikki Danielsson alltså, är så stor i Norge. Det är mer Olli Ivars då, som är det dansebandet. Just det, som hon gjorde låten tillsammans med. Ja, exakt. Så nästan alla kan den här låten, menar du? Ja, ja i Norge ja, tror jag. Ja. Alla har hört den. Ja. Om du är över 5 år, kanske. Och hur fick du idén då att köra den här lite upptempo? Men det var liksom, det är ju intressant alltid att göra en genre som inte har blivit gjort för. Och det är ju inte så, typ alla genrer har blivit gjort, så jag tänkte liksom elektronisk danseband är något som fattas. Och så är det ju det att bygga en bro mellan något gammalt och något nytt då, som kan vara ganska intressant. Så det var egentligen bara att få kul att alltså, köra en upptempo, få lite mer fart i den då. Och sen blev det mycket av allt. Det blev liksom det blev unicorns och det blev regnbågar. Och... Det måste man ha. Ja, jag förstår. Ja. Men det här med att du inte vill säga vad du heter och visa ditt ansikte, varför är det så? Varför vill du vara så hemlig? Nej, det har liksom... fallt mig väldigt naturligt egentligen hela tiden att jag syns det är kul och skönt för det första att bara kunna vara 100% där du är när jag är där så då får du verkligen det är ingen som har en förväntning att till hur jag ska vara. Det känns lite som man får ett rum att göra exakt det man har lust till. Det är väl väldigt skönt som artist generellt att bara kunna göra så sjuka ting man vill utan att folk förbinder dig med ett ansikte och ska liksom hålla dig liksom igen då. Det hörte väldigt dramatiskt ut, men också är det skönt att inte sminka sig och bara dra på mask. Och... Ja, det måste ju vara urskönt. Helt fantastiskt. Ibland vill jag också sitta med en mask, ja, förstås. Men handlar det om offentlighet eller handlar det om, liksom, om artisteri och skapande? Jag tror det är kanske 50-50. Alltså. Det handlar absolut om det offentliga. Att jag syns det är väldigt skönt att kunna fokusera och göra, liksom, vara 100% i den... rollen man är i när man är en artist. Och så absolut också är det kul att vara kreativ och få göra allt man vill. Och så är det ingenting som är för mycket. Då. Det, här vi har liksom ett alltså stickord är liksom more is more. Det är liksom lov att göra alla fantasier du har och så lite till och lite till. Och det är ju kul att få göra det. Men hur hemlig är du? Liksom? Vet dina vänner om att det är du som gör låten? Jag tror någon har kanske förstått det. De känner mig. Så. Det är kul om vi är på klubbar och sånt i Norge. Speciellt gayklubbar då, spelar mycket kanske låten. Så det är alltid kul. Du får någon sånne blick när vi står och dansar. Så är någon kompis som bara ser jag bara. För det var ju svårt att liksom läsa på om dig, Camphor Drops. Vet du knappt vad du heter? Ja. Nu vet jag, men jag får inte avslöja förstås. Men kan du berätta någonting om dig själv? Nå mig själv? Ja, det är ju alltid uppvuxen i en väldigt familj full av musik. Väldigt mycket camping, väldigt mycket korv och grilling och lite dansband i bakgrunden. Är det så? Dansbandet har funnits med där sen uppväxten? Lite ofrivilligt kanske, men den har liksom alltid varit där. Då. Men det är lite stämning när du är på camping så måste man liksom lyssna på dansband. Mm. Jag snackar väldigt mycket om camping, men jag älskar att campa. Så camp och klubb, det är som 50-50 camp och klubb. Så jag får det samman så gott jag kan. Brukar ni okay, så kampa först och sen så vadå då slutar man dansa. Okej. Nej men det, jag tänker att jag 50% älskar jag så är jag mer på camping och så är det 50% var du är på klubb. Och då passar det bra att göra en sån låt som kan funka på båda tror jag. Men att du inte ville visa vem du var, var det ett beslut som kom till dig från start? Ja. Det var ganska tidigt egentligen, bara med en gång. Det var egentligen aldrig en värdering. Det var bara sån okej. Okay, nej, det här är så kul och få vara kreativ man kan med det visuella och göra så mycket sjukt man vill och bara självklart täcka till sig och då har jag varit heldig och fått en god vän av mig som designer ting som hur kan vi täcka ansiktet och få det till att se snyggt ut då.
Så det har gått från trött rånemässa till lite mer extra glitter. Ja, nej, men jag förstår. Det är svårt att komma på bra intelligenta frågor när du har en råttsvans som, som dinglar vid din vänsterkind. Så där. Men tankarna förstås går ju till artisten Sia som inte heller visade sitt ansikte. Har du inspirerats därifrån? Nej, egentligen inte. Det har jag inte. Men hon är ju fantastisk. Men det är liksom... Vi har egentligen inte tänkt på någon. Det är rart. Det liksom, som sagt, hon, designern har liksom ett väldigt sånt här uttryck från förra. Hon heter Fan Mirvold. Fantastisk dame. Så det var liksom väldigt naturligt att vi ville ha något liksom retro men också moderna och få det samman och vara lite sjukt då, för vi vill liksom bara pösa på så mycket man kan. Så vi fick henne till att liksom snacka och vi bara kör på. Gör exakt det du vill och lite till och bara och lite till. Och lite till och lite efter till det. Och så lite till efter det kanske. Ja, jag förstår. Men namnet då, Camphor Drops, jag tänker på det där, halstabletter eller vad betyder det? Det är helt riktigt. Det är liksom jag har faktiskt aldrig testat det. Det är lite sånt. Jag har aldrig testat det. Men det är någon Camphor Drops är någon halspastiller i Norge som pensionärer typ äter det. Och då som en bröstkaramell eller? Ja. Fast det är väldigt starkt, så det är väldigt vanligt förut. Så alkoholister som ville köra bil tog alltid Camphor Drops för det luktade inte alkohol. Det är ett dåligt tips, men... Jag förstår. Ja, det är bättre att vara nykter förstås. Men varför blev det namnet? Nej, alltså, det också var lite så här... Fan, det var liksom bara... försök igen, då, den gamla delen och den nya världen. Så liksom Camphor Drops, det är länge sedan jag har sett Camphor Drops på marknaden. Vem äter en gång Camphor Drops? Och vi bara, ja, men det låter lite nice. Ja, det låter lite dansband tycker jag också. Ja, inte sant? Ja. Ja, men det är det att försöka komma på något nytt dansband. Det är inte så väldigt lätt, så man måste bara stjäla ett gammalt halstablettnamn. Så det låter inte lika coolt på svenska, halstablett. Halstablett, nej. Ja, nej. Men du, och hur ser framtiden ut nu då? Du ska om en liten stund i Nyhetsmorgon sjunga en ny låt. Ja. En liten fågel. Ja. Jag minns ju den som Ein Bischof Frieden. Du gör det? För det är den, absolut. Mm. Jag minns till och med när den var med i Eurovision. Ja, 1982. Varför har du valt den då? Nej, alltså, jag älskar ju den låta. Originalen är ju den vi lyssnar på mycket. Och så var jag sån, den är sjukt när refrängen kommer. Ja, man blir bara så glad. Och det är en väldigt bra melodi egentligen, så ta utgångspunkt i. Och det är ju inte allt som fungerar och på något sätt poppa upp då, och göra mer elektroniskt. Men det var bara sån, fan, vi testar det. Och så hörte vi att det har blivit gjort en svensk version. Så bara, vi gör en på tysk och en på svensk. Men jag kan ju inte tysk eller svensk för så vitt, så det är ju ganska dålig idé, men det var väldigt kul. Ja, du sjunger lite på svorska liksom. Ja, det är lite svorska. Jag försökte men så tänkte jag bara slutar att försöka för det blir Skavlan uansett, det blir liksom aldrig svensk. Det blir... Men Tyskland, är det en marknad som du tycker är intressant? Ja, absolut. Alltså, vi har egentligen inte tänkt någon sån stor marknadsplan och sånt. Det är bara kul, varför inte göra en låt på tysk? Varför inte? Det virkar lite mer internationellt än det är. Så. Och nu blir det Mello i Sverige. Ja. Vad händer där? Nej, jag vet inte vad jag håller på med. Men det är sjukt random. Men jag tänker att om man först ska göra Mello så måste man liksom... Jag tror man måste göra det i Sverige. Ja, det är bra. Det är ganska stort här. Det är det. Men kommer du köra med masken då också, eller? När får vi se ditt ansikte? Det får du se backstage sen, men kanske inte på kamera. Nej, jag förstår. Jättekul att du är här i Camphor Drops. Och det ska bli kul att få höra en liten fågel också om en liten stund. Ja, fan vad fett. Ja, det är bra. Tusen tack. Tusen tack.